Jag heter Carl Gustav Gustavsson. Jag är ju född och uppvuxen här på en ö i Mörrumsån. Vi höll ju på att fiska ål till för cirka 10 år sedan, men sen kommer det ju mer och mer rapporter om hur ålbeståndet minskar. Och de undrade om jag ville hjälpa till och fånga och transportera ner ålarna till det sista kraftverket. Så att ålarna kan klara sig och fortsätta sin vandring mot Sargassohavet. Nu startar vi pumpen. Ja, här har vi den, fångstburen för ålen. Ska vi se vad det blir idag? Här ser vi nu en blandning av ål och matt och abborre. Jag tror de håller 1,2-1,3 i genomsnittsvikt. Det mesta vi har fångat i år, det var cirka 100 ålar hade vi i en fångst. Nu har vi satt på en våg, nu ska vi väga dem, räkna dem. Vi antecknar även vattentemperatur. Det är bra för vetenskapsmännen i framtiden att ha vissa uppgifter. Nu ska vi plocka upp de 5 ålarna vi har fångat idag. Normalt sett när vi har med ål så tömmer vi ju den här ålavledaren direkt i tanken på bilen. Den här bilen är som Ghostbusters från 80-talet, men vi har den till ålfångst istället. Så här är väl 30 liter vatten i den här, och lite vatten ska de ha för att skydda slemmet. Här är den största ålen. Jag gissar på 2,5-2,4 kilo. Hade vi inte fångat dem här så finns det ju risk för att de hade fastnat i kraftverken. Ja, då var vi färdiga här. Då låser vi anläggningen och sen kör vi ner åt Marieberg. En halvtimmes resa ungefär räknade vi med. Ålen föds ju i Sargassohavet. Det tar 3 år för den att komma upp hit till våra kuster. Och här stannar de då och växer till sig och är gulål först, och sen blir de då blankål efter 16 år. Och då blir de lekmogna, vandringsfärdiga och börjar helt enkelt vandra. Det tar väl 3 år att komma ner, och sen leker de, och det är deras, då är cirkeln sluten. Ja, de här ålarna, de längtar nog efter att komma ut i Mörrumsån igen och få fortsätta sin vandring ner till Sargassohavet. De verkar startberedda, så jag öppnar luckan nu. Nu kommer de. De ligger, tvekar ju lite. Står jag ju kvar nu till de är iväg alla. Nej, jag ska hjälpa. Två till tre år tar den innan de är framme. Till Sargasso.